tänkte jag göra en sak som ni har undrat över länge. Och det är en kvällsrutin. Och min kvällsrutin ser lite olika ut för varje dag ungefär. Men detta är min fredagskvällsrutin. Eftersom på fredagar så tränar jag fotboll mellan 4:30 och 6:00. Så därför är det liksom lite annorlunda med mina kvällsrutiner. Och idag när det är fredag så har vi ju även fredagsmys och sånt. Men jag har i alla fall gjort en kvällsrutin. Så jag hoppas att ni tycker om den. Och här kommer den. När jag kommer hem från fotbollen, då börjar jag med att äta kvällsmat. För de andra har redan ätit kvällsmat medan jag har varit och tränat. Så jag får äta lite efter dem. Idag var det pommes och korv. Sen efter träningen så brukar jag bada om jag inte vägrar. Det kan hända ibland. Men för det mesta så ska jag väl bada efter träningen. Och jag har en timstock som vi brukar sätta på hur länge jag får bada. Och idag så väljde jag den gröna knappen att bada så länge. Och ni undrar säkert vad det var jag hade på handen, men det är för att jag har skadat mig. Och sen brukar jag då få sitta så länge och bada och ja, jag gör lite vad som helst i badkaret. Det blev lite mycket vatten denna gången bara, men ja, så sitter jag och badar tills då timstocken piper. Och när den piper då vet jag, då är det dags att tvätta håret. Och det får jag faktiskt hjälp med för att det är lite svårt. För att det ska bli rent också och bra och allting. Sen tycker jag det är mysigt att sitta i min morgonrock och torka. Och då brukar jag typ hålla på med min mobil. Och efter det tar jag på pyjamas. Och jag har faktiskt fått en ny pyjamas som jag tycker är jättemysig. Sen är det dags för fredagsmys och jag kan välja att ha fredagsmyset uppe på mitt rum eller där nere med de andra. Idag väljer jag uppe på rummet. Och när jag sitter uppe på rummet så brukar vi sätta timstocken för att jag ska veta att så länge är det kvar tills att det är dags att göra sig i ordning för sängen. Och idag pratar jag med Lou och alltså vi har pratat hur mycket som helst. Det var därför jag ville sitta uppe på rummet, för jag ville prata med Lou. Sen när timstocken piper, då är det dags att borsta tänderna. Och jag har en tandborste-app som typ, ja, när jag borstar tänderna så sätter vi igång den. Och jag får hjälp med att borsta tänderna, bara för att det ska bli typ bra gjort. Sen är det dags för sängen. Och då tar jag alltid av min fena, för den har jag alltid på dagen. För att den hjälper mig så att jag ska kunna gå bättre. Och innan vi ska sova så flätar vi alltid håret. För annars är mitt hår jättetovigt när jag vaknar på morgonen. Och sen är det dags att sova. Och då brukar vi läsa en bok, eller personalen läser en bok och jag lyssnar. Och det viktigaste när jag ska sova, det är mina 4 gosedjur. Jag har en katt, ett får, en nalle och en kanin. Och sen så somnar jag. Och detta var då min kvällsrutin. Så god natt! Nu har ni fått se min kvällsrutin och jag hoppas att ni tyckte den var bra. Och det är så här det ser ut en fredag för mig, eller en fredagkväll för mig. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så klicka gärna på tummen upp. Kommentera om ni vill ha någon morgonrutin eller en kvällsrutin fast på en annan dag. Dela och prenumerera så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!